det dette man gillar? Är det dette man gillar? Vävar in läkande till spantoppen. Kolla vilka fin. Ett svart är det nu. Sjukt kul. Åh! Rätt bra fyra. Så, ska vi stoppa ner kameran. Sjukt försiktigt hugg, rätt så mysig fight i början. Den väckte mig. Vägen 95 kilo då. Nej.